Tjena. Oh, tja, fan smyger du bakom mig. Ja. Är det bra? Ja, det hjälper. Men du svarade inte igår, jag försökte ringa dig. Nej, jag knullade Malle va? Du lägger skit här nu. Bara. Vad fan var ni då då? Var ni hemma hos dig eller? Filtrera hennes själ som bara låg och skakade. Vad äckligt. Men du, jag har lite dåliga nyheter. Vad fan är Dalien någonstans? Han kom till mig Carl Fredrik. Det var för att du sa till honom. Du sa till honom igår att han kunde ta med vem han ville. Ta med sig Carl Fredrik. Du försöker lösa det. Försök bara lösa det. Jag sa till honom att han kunde ta med en kompis, men inte att han kunde ta med Harry Potter. Vad ska jag nu då? Jag vet inte. Försök. Nu kommer han. Fan, du får fixa det, okej? Tjena, man. Är det bra? Är det glömt, eller? Ja, det är skitbra. Är det bra, eller? Schysst att du är mitt här. Alltså, tack så fan för att du fixade det här. Jag hade liksom inte kunnat åka utan dig, så jävla tack liksom. Så jävla taggad alltså. Ja, det är så att jag kunde bara fixa 3 biljetter. Va? Ja, men vi sa ju att vi skulle åka. Men ni sa igår att jag kunde ta med mig en polare. Vi sa att vi hade 4 biljetter. Men ljug. Men alltså, du sa att du hade biljetter. Nej, jag har inte sagt det. Alltså, va? Det är ju fan festival snart igen. Han fick ju alltid biljetter. För tillsammans. Jag har inga biljetter. Men vad är det här? Vad fan ska jag göra nu? Du har ju lovat biljetter. Ja, jag har packat och allting. Vadå packa? Vad fan har du packat? Jag har tagit med mig allting. Typ så här kläder och kondomer. Och så. Kondomer? Ska du knulla på festivalen? Varför ska jag knulla? Ska din mamma med eller? Ja. Vad driver du? Men du är inte det. Du är irriterad. Nej, jag är inte irriterad. Nytt bälte också. Seriöst. Vad fan driver du med? Vem fan är du som driver med? Hey, vem fan säger du sådär? Okay, vem fan tror du att du är? Du beter som ett jävla asshole mot alla du träffar. Vem fan tror du att du kommer hamna på det liksom? Jag ser att du ljuger. Vad fan är grejen? Ärligt talat, man. Jag vill inte att du hänger med på festivalen, okej? Okay? Tja! Tja! Vad händer? Inte mycket, vad händer själv? Softa. Men det är det jag måste säga. Nej. Ja, men jag vet att de är fett keffa, alltså. Så här, jag har liksom ställt in allting. Jag har ställt in golfresan. Ni ska dra på festivalen, eller hur? Jo, tåget går typ nu. Skynda! Daniel, skynda! Tåget går typ nu! Daniel, kom nu! Spring nu! Skitsamma, vi drar!